Men hej igen! En ny vecka med Vad underbart oss. att se er. Vet ni? Glamping Explorer, Robban här. Och det är jag som är Jeanette. Och vet ni? Vi hamnade i Olhau. Vi har inte lämnat Portugal än. Vi kunde inte. Men det är ju... Vi har inte kunnat slita oss. Nej, det blev en Robban och Jeanette. Vi ombestämde oss och så drog vi handbromsen och stannade här. Ja. Olhau. Och vi friparkerar i natt. Eller vi har sovit här 2 nätter. Ja. Jättefint ställe mitt i stan. Alltså vi går bara några 100 meter in så är det mitt inne i gränderna och Ja. fantastiskt. Och Alldeles åt andra gratis. hållet har vi havet. Ja. Så vi tänker ta med er på vad vi har upplevt här och visa er lite vad vi har gjort. Ja. Sen ska vi iväg och vi måste tvätta lite igen och vi ska göra lite vardagssysslor också. Och det Absolut. kan vara kul att se hur det funkar när vi är ute så här på en längre tur. Mm. Det är inte bara dricka bubbel och äta ostron och... Nej, verkligen inte. Jag menar, vi ska visa er att det är ganska enkelt också med tvätteriet. Även om man inte står på en camping. Ja. Och vet ni, vi har bott helt gratis och det är fantastiskt. Det är jätteskönt emellanåt. Ja. Så ja, det ska visa hur det ser ut här. Men häng med. We pack the RV, we're hitting the road, seeing new places, adventures unfold. Jeanette and Robin, we're on our way. Glamping Explorer, join our song today. Glamping Explorer, we're glamping around. Luxury and adventure in every moment found. With our RV and van, we're loving life's ride. Join us on the journey, we live life with pride. Good food, fine wines, we pop the champagne. Life's little pleasures, we embrace them unchained. Summer or winter, by the open flame, we share our passion. Då har vi landat i Olhau och tänker ta en liten båtutflykt imorgon. Men nu ska vi gå lite på stan och titta på hur det ser ut här. Nu är vi i marinan. Jättetrevligt. Här har vi saluhalle. Kött och grönsaker på varsin sida här inne. Det är de här röda. Vi ser vad vi hittar. Ja, det blev lite kvällsmat, va? Mm. Jättegott ser det ut. De hade bara ett bröd kvar. Och jag sa, då kan jag ta utan bröd. Jag gjorde nog en vinst. Helt klart. Här sitter vi precis vid... Olhaus hamn. Jättetrevligt. Har vi bokat en båtutflykt imorgon också? Kolla vilken gränd det här, tror jag. Ja, det kan gå här uppe. Ja. Vi är ute på promenader. Kolla här vad vi kom fram till. Det är några år på nacken här, hastigheter.
Aj vad mysigt. Jättefint ju. Kolla vilka härliga vackra färger. Vad gör du, Jeanette? Nu håller jag på och preppar För en båtutflykt. i Olhau. Olhau. Ja. Ja. Spännande. Ja, vi står ju här på en liten parkering bara. Där flera Det är solkläder, kamerautrustning, solskydd. drönare, hela paketet. Här gäller det att tänka till. Ja. Spännande. Vad fan är det? Jag får med du spillde vatten där förut. Nej, det är cola. Alltså. Ja, ta. Nej, men jag tror att du blev blöt där. Ja, det återstår att Ska säga. du ta En vatten? alldeles ny t-shirt. Ska du ta vatten på då? Ja, så. Nej, du får gå och ta vatten. Men jag kan inte ta vatten, då är det ju en stor fläck. Ja, men det torkar ju. Då var det dags att ta en liten båttripp. Och härifrån ska vi utgå. Vi är lite tidiga så vi ska ta en kaffe innan bara. Och den går härifrån. I hamnen här. Då var jag mickad. Här nu, Robert har mickat sig. Du har mickat mig. Ja, det är ju så att jag är så nöjd med de här DJI-mickarna. För att man behöver inte ha en mottagare. Att de går in där. Det är så enkelt och smidigt. Får gå på den här utflyktsbåten. Det är ett gäng. Det är spännande. Eller vad säger du, Jeanette? Det är spännande, eller? Aha. Här kommer ett litet inhopp mitt i filmen. Mitt i filmen från Vallon Pontar kommer vi här. Ja. Och det handlar ju om att i september, den 11-5 september, så kommer vi vara på Elmia i år. 11-5. 11-15 menar jag ju såklart. Då kommer vi vara på Elmia och berätta om alla fantastiska ställen vi har upplevt nu den här resan. Ja, men det är väl inte 2024. bara denna resan, utan det är väl om att Allt. resa med stort och litet som vi ska prata om och lite andra grejer. Så är det. Men ni som aldrig har varit på Elmia-mässan, Elmia husvagn och husbil, det finns någonting för alla, både gamla och unga, och det finns god mat och det finns... Mässcampingen är enorm och det är faktiskt en folkfest. Det blir oktoberfest. Som Robban sa, det finns massa god mat och alla är glada. Men, stopp och belägg här nu. Det finns de senaste modellerna, de senaste tillbehörerna. Allting finns ju samlat. Ja. Det här är Nordens största mässa när det gäller det mobila livet. Ja, så att det här får ni inte missa. Och det var ju så jättekul att träffa dig och alla er där ute som tittar och är med på våran resa. Det är ju så fantastiskt att ni gillar och kommenterar och är med. Så Men, att träffa er live, det hade ju varit fantastiskt. Vi kommer finnas på, som sagt, på destinationstorget. Närmare info finns, vilken scen vi ska stå på, vart vi ska föreläsa. Men Elmia husvagn husbil 11-15 september. Kom och möt oss. Missa inte detta stora event, och det är årets event varje september. Och det här året blir det magiskt. Vi lovar nästan det, för att det kommer bli perfekt. Så fortsätt att kolla på filmen, så syns vi snart igen. Det gör vi. Hej då! Hej då! Ria Formosa.
Ja, här blir det inte lika lågvatten då. Nej. Det är därför de har en brygga här ute. Ja. Ja, akta dig så att du inte... Det kan vara halt här, Jeanette. Ska vi sitta här bak eller? Ja, det gör vi. Eller vill du sitta ute? Nej. Ja, men det är nog kört nu. Ja, vi sitter här. Det här blir perfekt. Det här. Ja, det är lite spännande när de berättar hur många öar och hur många folk som lever här ute och försörjer sig som fiskare. Hela den här regionen är väldigt rik på olika former av skaldjur. Ostron, musslor, det är väldigt mycket. Det är väldigt rikt. Och 99% av vattnet här i det här deltat är Atlantvatten. Ja, underbart. Här har vi kaptenen. Ja. Obrigado. Känns det bra? Det känns jättebra. Det är spännande. Ja. Jättehäftigt här. Nej, Portugal har så mycket att erbjuda som man inte kanske har tänkt på alltid. Nej, precis. Det verkar vara något stopp. Men det är en större färja där som kan lägga här borta längst ut där har vi färjan. Här har vi ostronodlingen. Och jag tänkte nu att idag ska jag käka ostron, har jag tänkt. Så de kommer säkert därifrån då. Det är spännande. Och det ska bli jättegott. Nu är jag hungrig. Odlingen är, vet du. Stekafrasse. Stekafrasse. Nej, men det har ju mickarna på oss och hoppas att det hörs ganska bra för det brötar bra här inne. Ja, det brötar bra i den här båten. Men Jeanette har beställt ostron idag. Ja. Men är det med skumpa eller vitt vin? Cava. Cava? Eller vad har man i Portugal? Heter det cava här? Ja. Ja. De är väl lite kända för bubbelvin om man säger så. Nej. Men det är nog kavan närmast. Cava. Här är de. Bakom er här har ni mussel och ostronodlingar. Och nu är vi på väg till fiskarnas ö.
Nej, inte fisk. Fiskarnas. Inte fiskarna utan. Vad säger man då? Ja, vad säger man? Ja, de som håller på med fisk. De som fiskar. Ja, Jeanette, vilken ö skulle vi till? Skulle vi till Fiskarnas ö eller var det Fiskarnas ö? Fiskarnas ö. Jag bjuder på den. Ja. Man kan inte alltid vara så perfekt hela tiden. Det orkar man bara inte. Då var vi snart i hamn. Ja, vi ska käka lunch här. Ja! Ja. Okay, I'm going to go. Bye bye. There is no wind. In here, it's very hot in the house. Because in here, the sun is not the same like over there in the mainland. In here, it is a little bit strong. Be careful, good swim. This is the church open only on Sunday. Kommer en flygplan ovanför oss här också. In here. But I think today is closed, that's the day off. Monday. Okay, you wanna come? It's something that life on the Oj, oj. Titta här. Okay. Dåligt rått. Oj, oj. Titta här. Okay, you see this things in here? This is for the fishermen. They catching octopus with this. We call alcatraz. This is like this, it's not like that. They got this because they've been long time under the sea. This is natural. No one put this with glue. This is natural. Ja, här var det snabba puckar. Det gäller att hinna med. Oj, det var
också en restaurang. Ja, det gäller att hänga med. Ja, men då blir det ju lite ostron då i alla fall. Rejäla ostron. Ja, de såg rejäla ut då. Ska jag testa en eller? Ja, gör det. Herregud vad stora de är. Man nästan äter med gaffel och kniv. Jag delar dem på 2. Ja, det är nästan. Det blir för mycket att få i munnen så mycket. Ja, men jag måste testa. Jag får ta lite citron på mig. Ja. Varsågoda. Det var nog den största ostronen jag har käkat i hela mitt liv. Ja, det var... Ja, det var en pärla. Nej. Ja, skål hjärtat. Ja. Redo? Flytta oss. Ska vi gå sakta mot båten eller ska vi gå och titta på något annat? Eller? Men klockan är väl ganska mycket. Vi går väl då? Ja, vi går sakta mot båten. Ja, Ostronen var alldeles för stora. Det var de största ostronerna jag någonsin har ätit. Det var lite too much alltså. Det är helt klart. Det blev lite grovt, det blev för mycket. Ja, och just att vi inte fick den där vinägretten med schalottenlök, ingen tabasco, ingenting att spice upp det med. Ja, det blev Nej, det var lite too much. det var Ja, eller rough. Feeling. Ja. Ja. That's the real. Ja, alltid. Nu är vattnet på vägen in. Ja. Det blåser! Ja, gud vad blåser när jag åker nästan. Ja, jag får ont i vaderna. Kino!
Här är en skola precis bakom här, så att på morgonen så hör vi lite underbart ljud från barnen som leker här och spelar fotboll. Det är lite mysigt. Men ja, här står några ekipage. Många kommer, stannar några dagar, gör lite utflykter. Ja, det var tryggt, lugnt, även om det är så nära stan. Här bakom har vi ett stort hotellkomplex, så de bygger lite också, men bakom det huset vid parkeringen där finns hamnen. En jättetrevlig hamn med lite restauranger, sitta bänkar och sitta och titta på båtar och bara njuta med en glass eller någonting på kvällen. Jättemysigt. Här är skolan. Nu är nog rasten slut här. Och soporna lägger vi där. Men nu så. Nu är det dags att börja tvätta. Hej. Allting är säkrat, allting är klart. Fantastiskt. Ja. Soporna är slängda. Ja. Så nu bär det iväg för lite tvätt och annat pyssel då? Intermarché. Ja. Går vi in här i den här fiskdelen på kan man säga, skaldjursdelen i saluhallen här. Det är inte riktigt som det har varit igång än. Här var någon som var lite förtjänt. Och så andra delen, då var det kött och grönsaker. Jättefräscht var det här inne. Så mycket fräschare än de andra hallarna vi har varit i. Ser ni vad läckert. Det är färdiga grejer också. Bara ta ett litet inköp och sen är man färdig vid grillen. Ost. Mera ost. Färg. Och grönt. Jättefräscht. Ja, nu kommer vi fram till Intermarché här. Och här var ju lite mycket bilar idag faktiskt. Men där borta lite längre fram där har vi tvättmaten. Och så det är bara att slänga i en tvätt. Gå och handla, köpa sig en god kopp kaffe och göra lite annat smått och gott. Perfekt. Ska du köra lite tvätt idag eller? Jajamän. Ja. Men vad är det? Vi kan köra en eller två. Ja, vi kollar. Här står lite bilar. Det är faktiskt en utsatt ställplats här också. Så att här kan man stå med sin husbil och så. Och det finns tömning där borta. Jag tänker att det är ju sånt här man behöver fixa med när man friparkerar. Då har man ju ingen tömning och sånt där. Tvätt och så. Så att då får man åka hit och det fungerar hur bra som helst. Här är du laddad. Ja, den är lite full. Men då ska jag hjälpa dig att sortera, tänkte jag. Tvätt. Tvätt och tvätt och tvätt. Jag har en 18 kilo och en 211. Ja.
Ska vi kolla på bänken? Vi sätter upp den på bänken så får vi se vad vi har idag då. Ja. 4 rektarer. Och så står det att Jag har tryckt in på start. Ja. Så, klick, klick. Tar vi nästa. Next. Den tar vi, tror jag, 30 på då, va? Ja, men då har du tryckt 30 eller? Nej, jag tror inte. Ja, jag fick en stor kopp kaffe, sa Robert. Och den var inte stor. Jag får knappt plats i min hand. Men du köpte lite baguette och lite grejer. Ja. Kan vi käka frukost innan vi ska hämta tvätten. Jag tror du ska gå och kolla den innan du börjar rosta där då. Men jag gick ju förbi den nu. Jaha. Kanske du ska ju gå förbi den, för du har ju redan ätit. Det kanske jag ska göra. Ja. Jag tyckte du sa att jag skulle redigera. Men det har du inte ens börjat. Så jag menar, då kan vi lika gärna göra det viktiga. Jag njuter av kaffet. Jag längtade så efter kaffe som jag skulle få utav Robert. Men det var så lite. Nej, jag gillar inte marché. Jag känner, det känns... Oj. Jag gillar inte marché-butikerna. Då känner jag mig som om jag bodde i Frankrike. Ja, jag ska säga en sak faktiskt. Det kan rulla in hur många plåtisar och husbilar som helst här. För nu kommer plåtisarna som ska tvätta. tvätta. En sak som jag bara tänkte jag skulle nämna lite när vi sitter så här. Ja, vad är det du ska nämna? Det är att det är lätt att få lite separationsångest när man ska lämna ett land. Ja, helt klart. Det låter löjligt. Ja. Men man är sådär liksom, men är det något mer som vi vill se eller ska vi lämna detta nu? Och så finns det ju så himla mycket man vill se när man är iväg. Ja, vi har ju inte följt våran plan från början. Nej. Så bara där. Ja. Det har inte kommit till Lissabon som vi pratade om. Nej, jag var från början tveksam till om jag vet att jag vill också dit. Men det är det att det är en så lång bit till att köra. Ja, i det stora hela så spelar det väl fan ingen roll. Nej, men vi har ju liten agenda på kalendern också, det är ju det. Ja, man vill så mycket mer och därför kan man få separationsångest när man ska lämna ett land. Men nu ska vi lämna idag. Därför drar vi ut på det här lite. Ja, jag vet inte var kameran, den flyger upp i taket här nu. Det som är bra med de här Intermarché. Nu har ju vi tvättat och varit inne och handlat lite. Många Intermarché-butiker, ja nu ser ni givetvis inte loggan. Men jag ser om vi kan få se. Där uppe ser det Intermarché. Många utav Intermarché-butikerna i Portugal, de har att du kan tvätta, du kan tumma, du kan fylla gråvatten, svartvatten och tvätta bilar och dammsuga och ja, allting. Så det är väldigt bra och de finns oftast på Park for Night. Så nu ska jag tömma lite, kommer den värsta moppen. Ja, så ska jag tömma lite gråvatten och så ska vi rulla. Och oftast brukar de ha en billigare diesel, low cost, i samband med de här butikerna Intermarché. Så det är enkelt. Det är bra. Vad säger du? Ja, Jeanette vill ju till gränshandeln i Spanien. Första staden, Ayamonte. Hon saknar Mercadona, en livsmedelsbutik som bara finns i Spanien. Så dit blir nästa stopp. Ja, nu lämnar vi Portugal. Kör vi över bron igen. Och så tappar vi en timma. Just det. Så nu är klockan 12:38. Där är de 11:30. Ja, här är det.
Men han blir klart. Ja, just det. Ja, det var inte jag med i beräkningen innan vi ska åka över. Ja, det är den där. Jag vet inte vad man lite när man är där. Ser ni? Det delar sig här. Spanien på ena sidan, Portugal på andra. If we just hold on tight, this vision that I saw is getting closer every dawn. Ooh, we are dreamers of the shore. 7 years now on this boat, and we all know where we belong. Just wait. Wait for our home to show on the horizon. Soon we'll be there. Hold on tight. I can smell the shore, it's right in front of us. If we just hold on tight, this vision that I saw is getting closer every dawn. Någonting som är kanske roligt att veta, att det är många svenskar som är i Portugal i södra delen som vi har varit nu i några dagar, några veckor. De åker tillbaka hit för att byta sina spanska gasoltuber, tanka och handla, för det ska vara lite billigare här. Och är du här ett antal månader så ja, då kan man åka hit. Så kanske var 14:e dag, handla på sig och lite sånt. Vi var här förra året också faktiskt och handlade, men klockrent. Då får ju vi tacka för denna veckans vlogg. Vi avslutar denna i Ayamonte, gränsstaden till Portugal, dit Jeanette ville. Jag har fått min lilla godispåse. Det var smink hon ville köpa. Det är billigt och bra, jättefina grejer. Ja, du hittar jättebra. Det är ju under halva priset mot hemma. En fjärdedel mot hemma. Nej, men vi tackar så mycket att ni orkat hänga med ända till slutet på denna film. Och glöm inte gilla, Prenumerera och kommentera. Underbart. Så syns vi nästa vecka. Ha det gott nu. Hej då! Vi packar husbilen, vi rullar iväg, ser nya platser, äventyr var